Tack! Och gud vad han sladdar. Han får en, ser ut som en snoa eller polka eller vad man vill. Många varv och tack i alla fall. Och fortfarande Greta Karlsson ledningen på en. Christian Karlsson i Rimmelby, han hade 5 poäng. Ja visst, en nickläge här. Och han är klar. Micke Lärderud då, han får också dröva nickläger. Och han ska vara direkt kvalificerad. Han blir färdig faktiskt. Fjärde fallet har vi 33 här. Och det är Christian Nilsson från Kristianstad. Men han blir attackerad där borta i tallkurvan och tappar en placering. Vi kollar in fighten här framme, den är mega hårt nu. Mellan Christian Karlsson och Lärderud hela tiden. Svartlagg på 306. 306 är blåa haven och svartlagg och det är på